första genomgången för trigonometri, matte 4. Vi kommer titta allmänt på ekvationslösning. Vi kommer konstruera en tabell med vinklar och trigfunktioner. Vi kommer försöka göra den tabellen som vi ser här. Ska vi se. Här. Oj. Syns det inte i kameran. Den vi har här på sidan 26. Så se hur vi kan konstruera den tabellen. Den 90-graden där är lite svår att motivera just nu, men det ska vi försöka göra med ändå. Och sen ska vi försöka bevisa att tangens av en vinkel är samma sak som sinus genom cosinus. Så vi börjar med ettan, så tittar vi allmänt på ekvationslösning. Och då tar vi den här ekvationen. Kx plus m är lika med 0, så vill vi hitta nollställen till den ekvationen. Den här ekvationen baseras på två funktioner som har en invers. Det här kan vi bara se som funktionen 0. Det är bara typ ett m-värde när m-värdet är 0. Och det här ser vi som en rät linje. Grejen med att häva de här funktionerna, vi har plus m här som vi ska häva. Kx plus m och så gör vi minus m och lika med minus m. Att när vi gör samma sak på båda sidor så finns det en entydig invers. Vi kan ta oss fram och tillbaka hela tiden. Vi kan lägga minus m och plus m. Så vi kan hela tiden röra oss fram och tillbaka. Och det är för att den här funktionen som är att plus 1 åt m, den är injektiv som man säger. Och det betyder att den har en invers i ett givet intervall. Och hela den här funktionen, om vi ser det som både k och m, de har en invers i alla intervall. Så de är injektiva, säger vi. Så nu har vi hävt m här. Att det är en injektiv funktion. Får vi att kx är lika med minus m. Men vi vill inte veta vad kx är. Vi vill ju veta vad bara x är. För det var x vi skulle lösa ut. Så får vi att x är lika med minus m genom k. Och det är för att om vi multiplicerar med tal så har den också en given invers. Förutom om k är 0 då. Men nu är inte k 0. För då hade man inte ens skrivit ut det här. Men det är en annan femma. För vi kan inte dela med 0, så vi kan inte ta bort den. Men då får vi lösningen så här. Vi har bara en enda lösning i det här intervallet. Och intervallet är ju för alla x. Så det spelar ingen roll vad x är för värde, vi får en lösning ändå. Och det spelar ingen roll om x är ett komplext tal, ett heltal eller ett reeltal. Det kan vara vilket typ av tal som helst. I alla fall komplext och neråt. Och vi får en enda lösning. Och det är för att den är injektiv helt enkelt. Och det kommer bli samma sak när vi löser trigonometriska ekvationer. Låt säga här att vi har sinus av vinkeln v är lika med talet a. Och så säger vi att v är större eller lika med 0 grader och mindre eller lika med 90 grader. Så länge vi befinner oss i det här intervallet så har sinus också en entydig lösning. För sinus är injektiv i det här intervallet. Och att när vi säger injektiv så kan vi se det som ekvivalent med att det finns en entydig lösning. Det finns en lösning, den har en invers. Så att för att ta bort sinus så gör vi arcsin. Arcsinus av sinus av v är lika med arcsinus av a. På samma sätt som när vi tog bort m här exempel, så behöver vi inte tänka på någonting mer än att den här försvinner. Så var att v är lika med arcsinus av a. Och det blir inte konstigare än så. Där har vi en lösning helt enkelt. Går det att uttrycka mer exakt än så här? Ja, ibland går det, men i detta fallet vet vi ingenting om vad A är. Så här. Om det hade varit så att A var lika med 60 grader till exempel, då hade vi kunnat uttrycka den här vinkeln på ett exakt sätt utan att använda arcsinus. Och det här är jämförbart med så här. Jämförbart med att vi har en sån här. Tänk att vi har roten ur 7. Det där går inte att uttrycka mer exakt än roten ur 7. Men ibland så kanske vi har roten ur 16. Den går ju faktiskt att räkna ut vad den är. Den är 4 då. Så vi ska försöka hitta ett sätt att ta reda på när det går att svara mer exakt än så. Fast vi ska göra det med de här arcsinus. Så om A här hade... Nej, A ska inte vara 60 grader, nu tänker jag helt galet.
A är lika med, vad blir A? Nej, vi tar en halv. Om A hade varit en halv, då hade V varit 30 grader. Det tänkte jag helt galet här. Men det gör ingenting. För A är ju en kvot, va? Så att det gör att vi kan få fram exakta vinklar om vi har vissa värden på A. På samma sätt som att vi kan få fram exakta svar på rutter. Om vi vet lite mer om den här. Annars så får man bara uttrycka sig så. Och då kan man inte svara mer exakt än så. Men vi ska titta lite mer på det nu när vi gör konstruktion av tabell. Men först så löser vi någon till ekvation här. Då tar vi cosinus av V. Lika med, vi kallar den A också. Då får vi att V är lika med arc cos av A. Och inte konstigare än så. Samma om vi har tangens. Tangens av V är lika med A. Får att V är lika med arcus tangens arctan av A. Och det blir inte mer än så. Och det här gäller om vi har definitionsmängden. V är större än eller lika med 90 grader. Och tangens gäller det faktiskt mellan 0 och 180, men vi går inte in på det nu. Utan vi skriver här att V är mellan 0 och 90 grader. Cosinus gäller faktiskt också mellan 0 och 180 grader. Men vi behöver inte gå in på det nu heller. Så länge vi är mellan 0 och 90 grader. Det vill säga när vi befinner oss i så här vanliga rätvinkliga trianglar. Vi har en sån här vinkel. Den här vinkeln kan ju inte vara mer än 0 och 90. Och så länge det är fallet när vi tittar på sån här rätvinklig triangel. Då är det bara att lösa dem så här. Och vi gör samma med cosinus som med tangens som med sinus. Och vi får en entydig lösning. För att de här funktionerna, cosinus, tangens och sinus, de är injektiva i det här intervallet som man säger. De har en invers. Nu då. Så ska vi gå över till konstruktion av vinklar. Och vi ska försöka hitta några exakta värden på de här vinklarna. Så då går vi vidare till punkt 2. Och det här gör man genom att konstruera trianglar. Det är sådär ett klassiskt exempel på visare då. Så då skapar vi en rätvinklig triangel här. Det är den första. Och så säger jag att den här sidan är 1 och så säger vi att den sidan är 1. Det är så jag skapar den. Så jag gör en längd 1, 1 och så drar man en sida där. Då kan man ta reda på massa saker om den här. Jag vet ju att den är lika lång som den. Så enligt basvinkelsatsen måste basvinklarna vara lika stora. Så den vinkeln är lika stor som den vinkeln. Och om den vinkeln är lika stor som den vinkeln, då måste de ju dela på det som är kvar. För vinkelsumman av en triangel är ju den plus den plus den måste vara 180. Och om den är 90 grader, för det var så vi skapade vår triangel, då måste de här dela på de 90 graderna som är kvar. Eftersom de är lika stora då, så måste den vara 45 grader och den var 45 grader. Och de här vinklarnas storlek kunde vi härleda med hjälp av basvinkelsatsen och vinkelsumman i en triangel. Pythagoras sats nu kommer ge oss längden av den här. För vi vet att den är kvadrat plus den är kvadrat och så roten ur summan av de här två. Så den är kvadrat plus den är kvadrat. Och så roten ur det kommer ge oss längden av den här. Och den här är roten ur 2 lång enligt Pythagoras sats. Så med hjälp av en så enkel konstruktion som den här triangeln och så att vi kallar de här sidorna 1 så kan vi ta reda på vinklarna och hypotenusan. Och det behöver vi 3 satser för att göra. Vi behövde 1, basvinkelsatsen för att veta att de är lika stora. 2, vinkelsumman i triangeln för att ta reda på hur stora de är. Och 3, Pythagoras sats för att veta hur stor hypotenusan är. Nu ska vi använda oss av definitionen av sinus, cosinus och tangens. Och då börjar vi med sinus. Sinus av 45 grader. Då tittar vi på den vinkeln nu. Här. Sinus av 45 är motstående. 1 delat på roten ur 2. Sen är det roten ur 2. Det här är alltså ekvivalent med att 45 grader är lika med arcsinus av 1 genom roten ur 2. Här. Vi kan göra samma sak med cosinus och då kommer vi se att det blir samma sak här. Cosinus av 45 grader. Vi väljer att titta på den vinkeln också. Den är ju närliggande som är 1
genom hypotenusan som är roten ur 2. Så den är också 1 genom roten ur 2. Och det här är ekvivalent med att 45 grader är lika med arc cos 1 genom roten ur 2. Här. Så då har vi tagit reda på en kvot. Och om vi nu tittar på vår bok här, va? Så ser vi här borta. Jag försöker vinkla upp på ett fiffigt sätt. Så vi ser lättare. Här var 45 grader. 1 genom roten ur 2, 1 genom roten ur 2. Så då har vi härlett några av de här exakta kvoterna, va? Så vi vet att arksinus och arkkosinus av 1 genom roten ur 2, det är 45 grader. Och nu har vi kunnat härleda det här då. Och vi ska försöka göra det för de andra vinklarna här också. Och vi tar tangens med. Tangens 45 grader. Den är ju lika med motstånd genom närliggande, så det blir 1 genom 1 som är lika med 1. Alltså är 45 grader lika med arktan av 1. Här då. Så då har vi här den också. Och det är precis som det står i tabellen. Det finns andra trianglar vi kan konstruera också. Jag tänker inte visa allt på den triangeln. Men jag gör ändå en konstruktion av den. Nu ska vi göra en liksidig triangel. Och då säger jag att den sidan är 2. Den sidan är 2 och den sidan är 2. Så vi skapar en triangel där alla sidor är lika långa. Enligt basvinkelsatsen så kommer den vinkeln och den vinkeln vara lika stora. På samma sätt blir det om vi tittar på den sidan och den sidan. Kommer den vara lika stor som den? För att om den är lika lång som den så kommer basvinklarna vara lika stora. Så om vi använder basvinkelsatsen 2 gånger så kan vi först ta reda på att den är lika stor som den. Och sen kan vi titta på basvinkelsatsen för det benet och det benet. Då vet vi att den basvinkeln är lika stor som den basvinkeln. Så vi vet att alla de här tre vinklarna är lika stora. Och om vi vet att alla de här tre vinklarna är lika stora, då vet vi också att den plus den plus den måste vara 180 grader. För det säger ju vinkelsumman i en triangel. Så då har vi använt två satser för att veta någonting om de här. Och om vi löser ut den ekvationen så får vi ju att den vinkeln plus den vinkeln plus den vinkeln kan vi ju kalla tre vinklar i 180 grader. Och det är ju ekvivalent med att vinkeln är 60 grader. Så vi vet att alla de här vinklarna är 60 grader. Så jag skriver bara in här vinkel 60 grader. Sen från den här så kan vi konstruera en höjd. Så. Och då en höjd är ju alltid vinkelrätt mot basen enligt definitionen av höjd. För det är det vi kallar höjd. Och den går till den punkten som är längst ifrån basen. Så det här är en höjd. Nu råkar vi också veta att eftersom... Ska vi se här. Vi ska försöka motivera det här nu då. Jag ska försöka motivera att den här är 30 grader då. Ska vi se hur vi gör det. Jag tror istället att vi får göra så här. Vi kan faktiskt inte konstruera en höjd där, tror jag. Det går säkert. Men jag kan inte bevisa att den här vinkeln är 30 grader. Utan vi gör så här istället. Vi suddar den här. Vi kan behålla den här biten. Så gör vi en ny triangel här nere. Och så vet vi att den här är 60 grader. För alla de här är 2 långa. Den här biten är 2 lång också. Så alla de här är 2. Och med samma argument som innan så får vi att den är 60, 60 och 60. Vi gör så här istället, att vi konstruerar en bisektris. Och en bisektris är en linje eller vektor som delar en vinkel mitt i tu. Så vi vet att den vinkeln är 30 grader. Och vi vet att den här vinkeln är 30 grader. Nu ska vi bara försöka bevisa att den här bisektrisen faktiskt är en höjd. Att vi vill veta att det här är en höjd. Just nu vet vi inte det, för vi har konstruerat en bisektris bara. Och enligt definitionen av bisektris så delar den vinkeln mitt i tu. Så då vet vi att de här är 30 grader långa. Nu ska vi se om vi kan få fram något vettigt ur detta då. Vi vet att den där är 2 lång. Och vi vet att den här är något lång. Så nu ska vi försöka titta på båda de här trianglarna. Vi kan kalla det här triangel 1 och det här för triangel 2. Jag ska försöka motivera att den här triangel 1 som är här och den triangel 2 som är här, de är kongruenta. Det är alltså samma triangel. Och eftersom vi vet att den är lika lång
som den för båda trianglarna. De delar ju på den här bisektrisen, va? Och så vet vi att den är lika lång som den. Och så är mellanliggande vinkeln också lika. Då uppfyller de ett av kongruensfallen. Och det är sida, vinkel, sida. Så sida, vinkel, sida. Sida, vinkel, sida. De är samma. Då vet vi att den här triangeln är kongruent med den. Och om vi vet att de är kongruenta, då är alla sidor lika långa. Så då kommer den här sidan att vara ett lång. Och den sidan att vara ett lång. Så där, ja. Och om vi vet att den är 30 och den är 60. Då kan vi summera de här vinklarna. Då blir det 90 grader. Så då måste det som var kvar här vara 90 grader. Så kan vi skriva 90 grader här i också. Eftersom vinkelsumman av en triangel måste vara 180 grader. Alltså har vi bevisat att en bisektris till en liksidig triangel också är en höjd. Nu har vi relevant information om höjden här. Nu ska vi försöka titta på definitionen av sinus. Men den säger ju, sinus av 60 grader här. Det är ju lika med motstånd. Så vi vet ju inte hur lång den här motstånden är. Den här biten, det vi kallar vår höjd här. Jag skriver in vår höjd här. Vi vet ju inte hur lång den är. Men höjden kan vi lista ut med Pythagoras sats. Så Pythagoras sats. Den ger oss höjden här. Den där biten, va. Då måste det vara den i kvadrat plus den i kvadrat är ju lika med den i kvadrat. Så Pythagoras sats ger att 2 i kvadrat är lika med 1 i kvadrat. Plus h i kvadrat. Och vi vill ju veta vad h är. Inte vad h i kvadrat är. Så vi börjar med att ta, kan räkna ut de här. Vi får en 4. Och 1 i kvadrat är ju 1. Och så subtraherar vi 1 på båda sidor. Det är lika med h kvadrat. Vi vill inte veta vad h i kvadrat är. Vi vet vad h är. Så då tar vi roten ur. Och 4 minus 1 är ju 3. Och då får vi att roten ur 3 är lika med h. Och eftersom h bara kan vara positiv, eftersom vi har sagt att det är en längd, så behöver vi inte bry oss om plus minus här. Så då måste h vara roten ur 3. Så då ska vi försöka hålla den här biten i bild så länge. Och så ska vi försöka kladda lite här nu. Så tittar vi på den här bilden och så tänker jag, sinus av 60 grader, det är ju den vinkeln vi har här, va? Och sinus av 60 måste ju vara motstående genom hypotenusan. Så sinus av 60 grader, det är den motstående som är höjden. Roten ur 3 genom hypotenusan som är 2. Alltså vet vi att 60 grader är lika med arcsinus. Roten ur 3 genom 2. Här är en bra vinkel. Så varje gång vi ser arcsinus roten ur 3 genom 2 så vet vi att det motsvarar 60 grader. Då. Oj, nu kanske vi inte såg riktigt vad jag skrev. Jag skrev så här i alla fall. Sinus av 60 grader är lika med roten ur 3 genom 2. Och det fick vi från den här. För om vi tittar på 60 grader så har vi motstående dividerat med hypotenusan. För det är ju definitionen av sinus. Och då skriver vi upp det. Motstående genom hypotenusan. Och sen löser vi ut sinus genom att ta arcsinus på båda sidor. Så får vi det här, va. Och om vi nu tittar på den här triangeln här, va. Då kan vi även konstruera cosinus av 60. Vi kan göra tangens av 60. Vi kan göra sinus av 30, cosinus av 30 grader. Vi kan göra tangens av 30 grader också. Så här får vi alla 30 graders vinklar också. I 1, så att säga. Då har vi nästan fyllt klart hela tabellen. Vi behöver 0 grader och 90 grader också. Ska vi försöka se om vi kan hitta något resonemang här för 0 grader och 90 grader. Vi får nog använda gränsvärde för att tänka kring dessa. Behöver jag papper under det här så jag får bra skrivunderlag bara. Och ska vi se här vad det är fiffigt att göra det på. Vi skapar en rätvinklig triangel. Och så kallar vi det där för vinkel V. Och så gör vi så att vi kallar den där för A och B. Och då vet vi att sinus av V är lika med, kallar den C, är lika med A genom C. Och nu får vi föra lite resonemang här, så det blir inte helt
blir nog inte 100% matematiskt korrekt, men vi kan ändå bli övertygade om att det stämmer. Det är det bästa vi kan göra nu i alla fall. Men vi ska tänka oss en process här nu. Vi tänker oss att vi gör den här sidan A längre. Vi låter A bli större och större och större. Då kommer den här bli större och större och större. Och till slut har vi någonting som ser ut så här. Om vi tänk att A går mot oändligheten. Så kan vi tänka. Då kommer det till slut få någon sån här bit. Den kommer bli liksom jättestor här. Så. Och då kommer den här vinkeln V bli större hela tiden. Så har vi vår rätvinkel. Så kommer A bli större. Så. Och att om A går mot oändligheten, då kommer C gå mot A. Så när A går mot oändligheten, så kommer C att gå mot A. Och vinkeln V kommer gå mot 90 grader. Så att om vi tittar på den här biten, så kan vi då komma fram till att sinus av 90 grader, när A går mot oändligheten, då kommer C gå mot A. Så då får vi A genom A. Eftersom C skulle gå mot A, så istället för C så kallar vi den A. A genom A är lika med 1. Om sinus av 90 grader är 1, så kan vi komma fram till att 90 grader är lika med arcsin av 1. Det här är väldigt, som sagt, det är inget fullt matematiskt korrekt. Jag skulle bara kalla det här en slags motivering, en slags härledning. Så. Det kan väl bli övertygade om att det stämmer, men det är ju absolut inget bevis. Va? Bara så bra det med det klara. Det kan vi göra samma sak för cosinus när vi ändå håller på här då. Cosinus är ju istället B genom C. Så då kan vi tänka oss att när A går mot oändligheten, kan jag skriva upp här. Vi gör en ny triangel här. Och så kallar vi den B, A och C. Och så tänker vi oss att cosinus av V, här har vi vinkeln V, är lika med B genom C. Och när A går mot oändligheten, så kommer B att gå mot att bli noll. Lite fult resonemang kanske. Men och V kommer gå mot att bli 90 grader. För om A ska kunna bli oändligt lång och B ska kunna gå mot noll eftersom C ska gå mot A, så ser vi att till slut, ja, lite ful resonemang, som matematiker skäms jag lite med de här grejerna, men ni kommer säkert fatta grejen. Om den här blir väldigt, väldigt, väldigt stor, och den blir väldigt, väldigt stor upp så här, då kommer till slut den här längden inte spela någon roll. Så är nog bättre att tänka. Jag tror inte vi får tänka så här nu. Jag blir lite osäker. I vilket fall, om A går mot oändligheten, så kommer ju C också gå mot oändligheten, eller C kommer gå mot A, kan vi tänka. Kan tänka på många olika sätt. I vilket fall blir den här oändligt stor, och den här kommer vara oändligt liten, och ett tal delat mot oändligt blir typ i lika med noll när säger att C går mot oändligheten. Så. Och då kommer vinkeln V gå mot 90. Alltså blir cosinus av 90 grader lika med 0. Och då är 90 grader lika med arccos av 0. Så arccos av 0 är 90 grader. Det här är jättefult sätt att göra det på, va? Men det är bättre än ingenting. Man ska i alla fall försöka härleda och försöka argumentera saker även om man inte kan bevisa dem. Det var väl egentligen allt jag ville visa nu. Vi behöver inte visa allt här med konstruktionen av vinklar, utan vi går vidare till punkt 3. Jag märker att nu behöver jag mer papper här, för jag räckte inte ens till. Vi tar fram vår kära block här. Nu är jag lite vänsterhänt, så vi skriver åt andra hållet här. Vi ska försöka bevisa att tangens är lika med sinus genom cosinus. Så tangens av V är sin V genom cos V.
Då får vi gå tillbaka till definitionerna. Bevis. Enligt definition så tittar vi här, A, B, C. Så säger vi att sinus av V, tittar vi på vinkeln V här, det är ju A genom C. Cosinus av V, det är ju B genom C. Så. Tangens av V, den är ju A genom B. Tangens av V är motstående genom närliggande. Så den är A genom B. Ska se om de här är samma nu. Så vi provar. Vad är sinus delat på cosinus? Sin V genom cos V. Den är ju lika med A genom C. Dividerat med B genom C. För där har vi sinus och där har vi cosinus. Ja, vad blir det här nu då? Ja, men vi har ju lärt oss innan att när vi räknar med bråk så kan vi bevisa att det här gäller. Att när vi tar ett bråk dividerat med ett bråk så är det inversen av bråket här. Så den blir C genom B. Och då ser vi att C här tar ut varandra. Så då får vi A genom B kvar. Och A genom B var ju samma sak som tangens, va? Så därför måste sinus genom cosinus vara samma som tangens. Och det kan vi få direkt ur definitionerna. Vi behöver inte använda något annat mer än bråkräkning egentligen. Så vi visat att det stämmer. Och det här var allt för den första genomgången i trigonometri.